Vera. Fantastiskt, eller hur? Finishing my climb of the Eiffel Tower. Hey, dude. Hey, long fall. Jag vill att du öppnar några äldre för att prova honom och ställa honom där. Okej, nu börjar golvet där nere. Titta. Nu ser vi nästan ingenting där nere längre. Ja, vi är ganska högt uppe nu. Sträck allihopa. Titta lite långt ut ska vi se. Ja, ställ dig där, ska jag ta kort med dig. Här är er andra.